Jag vet inte om ni minns den här gamla rackan. Minns ni den? Underbar serie. KD-såpan, serien om Kristdemokraterna. Otrolig. Och vet ni vad? Den har faktiskt fått en spin-off. Jag ser mig runt om mig, men jag saknar ingenting. Bara vi är vänner. Såg ni det? Ja, det var ett underbart premiäravsnitt i veckan. Det var hetsigt, det var sexigt, det var byråkratiskt. Hela Sverige stod still. Vad var det som hände? Kan jag få se en snabb resumé? Det hela började förra veckan då Måwe pekade på SDs nazistiska och rasistiska rötter i en intervju med Dagens Nyheter. Mm, det var i den här omslagsintervjun i DN som KDs toppnamn till EU-valet, Teodorescu Måwe, gick ut och sa att hon har ingenting gemensamt med SD. Och i den här intervjun så gjorde hon en distinktion att även om både hon och SD vill minska invandringen så vill de det av helt olika anledningar. Alice vill minska invandringen för att hon vill se till att de invandrare som redan är här ska kunna integreras bättre. Och SD vill minska invandringen för att, ja, vi vet alla varför SD vill det. Men den här intervjun fick i alla fall Jimmy Åkesson att gå i taket. Apropå ingenting alls, jag har alltid haft så ofantligt svårt för dessa självgoda finborgare. Apropå ingenting alls, jag vet inte det. Det är lite förminskande 2024 tycker jag, och förminska en kvinna till ingenting alls. Hon har ett namn, Alice Teodorescu Måwe. Det är väldigt långt, jag tycker. Du hade rätt, Jimmy, vi kan förkorta. Så, Jimmy, hon twitterattackerade Kristdemokraternas ingenting alls. Vad hände sen då? Vilket i sin tur fick då KDs partiledare Ebba Busch att kalla Jimmy Åkessons tweet för passiv-aggressivt snöflingebeteende och anklaga honom för att gömma sig bakom ett minimalt fikonlöv. Ja, och det här väcker frågor. Vad menar hon med att gömma sig bakom ett minimalt fikonlöv? Är det en häckling av storleken på Jimmy? Är det ett uttryck för att han har en så kallad små fikonaura? Jag vet inte. Eller menar hon att fikonlövet är så litet att det inte täcker det som ska täckas? Det vill säga de nazistiska rötterna eller de rasistiska nötterna. Man får välja själv. Men exakt vad i ingenting alls intervju var det då som gjorde så många sverigedemokrater upprörda? Vad säger de i Sveriges mest ariska morgonshow på SDs partikanal Riks? Nu kommer hon ut som invandringsliberal istället. Och dessutom ser hon ner på Sverigedemokraterna. Många sverigedemokrater tycker det, att hon är inte en uppriktig, alltså invandringskritiker. Nej, precis. Det är därför de är arga. Många SD:are tycker att Alice har ägnat sig åt kulturell appropriering av SD:s egna kultur. Alltså, din jävla invandringskritiska posör. Visst, dina läppar säger ut med dem. Men blir du som jag kåt när du säger det? Får du den där underbara känslan i magen? Jag vet inte, jag tror inte på det. Sen klev den så älskvärda Dick Eriksson in i handlingen. Flugan var på och han som också kandiderat till EU-parlamentet, han var också besviken på Alice. Det är väldigt respektlöst att bete sig på det sättet. Och samtidigt så undergräver det också trovärdigheten för Tidösamarbetet. Och så nu säger hon, nej, men nu ska det vara fri invandring. Här får man se hela spektrat av genlotteriet. Men, lyssna. På ena sidan har vi en snygg och ståtlig herre med bra hållning och elegant frisyr. Och på andra sidan, Mattias Svensson. Men exakt det där sa aldrig Alice, att vi ska ha fri invandring. Det sa hon inte riktigt. Men det är klart, i SD-öron så låter det väldigt ofta som att allt som inte är bevara Sverige svenskt, det låter som fri invandring. Det är samma sak i deras öron. Men han har ändå en poäng, den kära Dick. Varför det här påhoppet två Tidökompisar emellan? Det Alice Teodorescu säger i den här intervjun är ungefär samma saker som borgerliga politiker brukade säga om Sverigedemokraterna. Fram till att de en dag bestämde sig för att nu ska vi nog sluta med det här för att vi ska bygga en regering på det här partiet. Så är det, man snackar inte skit om sina kompisar. I Tidöavtalet så finns det faktiskt en klausul om en så kallad Tidövänskap. Vi kan ta en titt i avtalet, jag har det alltid med mig. Det är lite kul, jag har det alltid hemma. Jag läser för min son som går nattsaga. Visst älskar du det, gubben? Han kan inte få nog. Och då står det här i en liten flik att samarbetspartierna bidrar till ett gott samarbetsklimat genom att tala respektfullt om varandras centrala företrädare. Och jag brukar alltid säga det. Det finns ingen vackrare vänskap än den som formas under en riktigt hård förhandling. Vi är vänner, läs fan i avtalet. Men okej, man får då inte säga något elakt om centrala företrädare i andra partier. Däremot så får man ju då gå riktigt hårt åt icke-centrala företrädare. Och då har jag några förslag. Kanske Sverigedemokraternas tjänstgörande ersättare Unni Björnefors? Eller varför inte Kristdemokraternas Dan Hovskär? Vad tror ni om honom?
Nåväl, tycker Ebba själv då att hon har brutit mot den här kompisklausulen? Svaren fick vi i veckans avsnitt av Såpan. Spoiler alert nu hörni, om ni inte sett det här avsnittet, stäng av tvn. För det här var en rejäl jävla plot twist. Håller ni båda till den här klausulen i Tidöavtalet om att man ska ha respektfull ton mot varandra? Ja, jag satt en tydlig gräns här. Det som man får göra som mamma varje dag. Att man älskar sina barn, men hit men inte längre. Jimmy Åkesson, ditt barn? Nej. Jag vet inte vad ni var när ni hörde det, men jag blev så jävla chockad. Hon är alltså inte hans mamma. Jag hänger inte med alls. Den här såpan har överraskningar varje minut. Det här chocken toppar nästan avsnittet med den här onda tvillingen. Kommer ni ihåg det? Det var otroligt. Men en kul grej med den här vänskapsklausulen är att den bara går åt ett håll. Alltså, säg inget dumt om oss i SD, däremot kan vi säga lite vad vi vill. Som när framträdande SD-politiker kallade Romina Pourmokhtari för en okunnig liten tjej, eller när Jomshoff kallade Kristersson och Billström för pseudo-intellektuella ynkryggar, eller när Björn Söder anklagade Ulf själv för att legitimera pedofili. Och det gjorde han inte. Det var inte Ulf som legitimerade pedofili. Det var ju hans onda tvillingsvulf. Det är en tjej, det jävel. Men finns det då någon annan anledning till varför den här kompisklausulen verkar luckras upp just nu? Jag tror att en del av det här kan tillskrivas att vi är på väg in i en EU-valrörelse. Alice Teodorescu Måwe kandiderar till Europaparlamentet och där befinner sig Sverigedemokraterna och KD på olika sidor. Så är det. I juni är det EU-val och fram tills dess är det andra spelregler som gäller, andra lagtillhörigheter. I Bryssel finns det inget tidelag utan KD och SD konkurrerar plötsligt om samma väljare. Och då kommer det här fulspelet fram och forna vänner stöter dolken i ryggen på varann. Men kanske gick Alice för långt. För hon tog till det fulaste fulknepet av alla politiska fulknep. Hon sa vad hon egentligen tycker.